Klassen är nere vid inhägnaden. Den här vägen. Redo för lektionen om magiska djur? Jag hoppas att det stämmer att Hagrid är lärare i år. Det är Pulso! Det är Pulso! Det är Pulso! Det är Pulso! I floder och vattendrag och knäböjer som en inbjudan för andra att rida på den. De som antar denna inbjudan blir neddragna av kelpien som försöker äta dem. Griffinhägnaden. Tvestjärtad vattenödla kan köpas i det magiska menageriet i Diagongränd. Simmar runt mycket och ser ut som en alv. Struntprat, hoppas jag. Har du hört om pixignomangreppet nere vid grinden till inhägnaden? Det finns en prefekt som det är samlad den som är galen nog. Det är Pulso! Det är Pulso! Har du hört om pixignomangreppet nere vid grinden till inhägnaden? Det finns en prefekt som erbjuder 5 samlarkort till den som är galen nog att jaga bort dem. Det
att Malfoy, Crabbe och Goyle inte var där. Depulso! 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 Hörru, har du hört att Hagrid ska hålla i skötsel av magiska djur i år? Depulso! Har du hört att Hagrid ska hålla i skötsel av magiska djur i år? Fågel Fenix, en mycket blid varelse som blir oerhört gammal eftersom den återföds varje gång den brinner upp. Fågel Fenix sång är magisk och dess tårar har läkande förmåga. Jättepadda, gillar döda flugor och andra insekter, har en lång grön tunga. Gastracka, stor hundliknande varelse som går att stöta på i den förbjudna skogen, antingen enstaka eller i flock. Lektionen skötsel av magiska djur på andra sidan porten. Ah! Oj! Och det där måste vara ett angrepp av pixignomer. När ni tre klarar med pixignomerna så ligger lektionen i skötsel av magiska djur åt det här hållet. Det är upp till dig, Harry. Vi kan utforska lite. Eller följa med även till lektionen. Thank you.
gnomer. Usch! Bort från mig! Vi har ett angrepp av pixigromer på halsen. Hur kan vi hjälpa till? Kasta mot brunnen för att väcka svärmen. Ni måste samarbeta för att bli av med dem. Får ni inte bort alla pixigromer på första försöket, så kan ni försöka igen, så ofta ni vill. Ni får ett samlarkort varje gång ni besegrar svärmen. Om ni kan driva bort varenda pixigrom i brunnen, så får ni alla 5 korten i sättet. Men det är ingen lätt uppgift. Riktigt samtra. Den där perfekten sa att vi kan vinna alla 5 korten i setet om vi kan driva bort alla pixigromer för gott. Riktigt samtra. Hermione. Riktigt samtra. Just det! Flyg iväg och kom inte tillbaka!
Det var fantastiskt! Bran den blodtörstige, medeltid, okända datum, levde i ett slott längst upp i en förtrollad bönskälk. Tyckte tydligen om att äta bröd av nedmalda ben och skölja ner det med blodet från en engelsman. Slogs ihjäl av en pojke vid namn Jack. Cyklopen, antikens Grekland, okända datum. En enögd jätte som bodde i en grotta vid foten av berget Etna. Med hjälp av ett flertal får lyckades den grekiske hjälten Odysseus slå ihjäl honom. Goliat, biblisk, okända datum. Legosoldatsjätte som användes av filisterna i deras krig mot israeliterna. Dödades av en ung pojke med en slunga. Morholt, keltisk historia, okända datum. Gigantisk bror till kungen av Irland. Sårade den keltiske hjälten Tristan med ett giftat svärd när denne försökte döda honom. Hengist från Upper Barnton, 1400-talet. Jätte som dödades av den berömde jättedräparen Gifford Ollerton. Thank you.